Precis på gränsen mellan Kroatien och Bosnien-Hercegovina, i dåvarande Jugoslavien, ligger en av Europas bäst bevarade militära hemligheter. En 3,5 kilometer lång flygbas insprängd i bergen med en kapacitet för 58 stridsflygplan och konstruerad för att kunna motstå en atombomb lik den som släpptes på Hiroshima. Så var det en av de mest hemliga och strategiskt viktiga militära anläggningarna under dess tid. Det finns många teorier om vad som försiggick inne i berget och vissa har jämfört det med Area 51. Vad var det egentligen som försiggick där och varför försökte man spränga alla bevis innan den övergavs? Välkomna till Celjava Airbase. Och den här videon är i samarbete med NordVPN, men mer om det senare i videon. Nu kör vi. Bada. Är det på Solkusten? Då ska det badas. Men friskt. Salt alltså. Ja, det här behöver man innan UV-excursion. Boy, ska vi inte fixa en segelbåt istället och dra iväg? Segla på de 7 haven. Nej, vi ska ner i gruvan. Nu är det tillbaka, nu är det lite Urbex igen. Det var länge sedan vi liksom fick grotta ner och så bara... Det är lite länge sedan. När man kommer ner och vet, man känner att det börjar bli fuktigt och fukten. Och jag gillar också hela den här grejen med att vi inte riktigt vet vad som komma skall. Sadar först och sen upp mot gränsen då, någonstans där kanske. Ja, exakt. Eller, ja, precis. Jag vet inte så mycket egentligen om det. Jag vet att man kan ta sig dit. Är det lagligt? Jag vet inte. Vadå grabbar? Given the extensive number of mines still in the vicinity. Alltså minor. Alltså, det här är så jävla typiskt. Du håller alltid med såna här grejer. Här står det Vi får bara... alltid veta det när vi börjar närma oss liksom. När vi inte har något val, vi kan inte vända. Så här står det. Because of the mine, extreme caution must be used when visiting Celjana complex. Vilket är... Så det är Celjana Airbase vi ska till. In November 2000, a Bosnian Air Force major died after setting off a Prom-2 anti-personal mine while searching for mushrooms. Det ska alltid bli så jävla... Jag har ju sett andra som har åkt till det här stället. Alltså det går ju... Men det är helt sjukt att du... Alltså det är ju hela liksom Kroatien och Serbien och Bosnien och allting. Alltså det är miner i skogen, alltså typ överallt. Men jag tror att så länge du vet man håller sig på vägar och grejer så är det ju... Man borde vara van med det här, men nu blir jag rädd igen. Men det är också sjukt, man hade ju kunnat researcha lite innan. Men det är... Efter första världskriget bildades federationen Jugoslavien. Då enades det sydslaviska folket under en och samma nation. Syftet var att skapa ett enat och starkt Balkan. Med en omfattande befolkning bestående av 5 olika nationaliteter, 4 språk, 3 religioner och 2 olika alfabet. Drygt 70 år efter att federationen bildats utbröt Jugoslavienkriget. Som var en serie av konflikter som ägde rum på Balkan under 1990-talet. Kriget var en följd av upplösningen av Jugoslavien och involverade flera olika etniska grupper. De största konflikterna ägde rum i Kroatien, Bosnien-Hercegovina och Kosovo. Kriget resulterade i hundratusentals dödsfall och omfattande skador. Det var kännetecknat av etnisk rensning och massakrer. Kriget slutade med olika fredsavtal och internationell intervention, men lämnade en stark påverkan på regionen och befolkningen. Jag vill gärna ha något övergivet. Något övergivet gammalt ruckel som vi kan kliva in i. Kolla, där är vi nu. Är det där vi? Ja, vänta lite här nu. Det är ju ett på ena sidan och ett på andra. Kolla här. Nej, det är fan hål rätt in. Här kan ingen bo, va? Ja, vart ligger det där då? Det är bakom oss. Bakom oss? Vi drar dit. När vi hör att det finns miner här, då stannar vi bilen och går rätt ut i skogen. Det känns ju som att med grejer vi håller på med så kommer vi ju någon gång stöta på en död kropp liggande. Vi har ju träffat massa döda kroppar. Ja, men inte så döda. Men jag har så här. Gud vad läskigt det ser ut. Det är en orm. Du inledde vi äventyret med ett gammalt ruckel här.
Här finns ju en bank angle. Bank angle. Hur låter de med mina knappar av? Det låter alltså, och då lägger du dig ner. Jag ska ha spällen. Wow, det ligger skumma grejer här. Vad är detta? Vad är detta? Det är som man har i toan för att det ska lukta gott. Vad gör den här då? Ja, det är väl någons toa där. Ja, vad gör den här då? Det kommer ju nattsusingar här. Nattsusingar? Jag tror övervåningen är no-go zone, tror jag. Varför det? För att det var ju, taket hade ju rasat in. Wow, hörde du? Det var någon liten... Det är fladdermöss. Jag lovar att det är fladdermöss i taket. Det är det ju. Det är fladdermöss. Ja, man hör dem. Ja, det är rädd. Nej, men det var för att det kom en liten råtta på mitt ben. Upp där och filma, det är fladdermöss, jag lovar. Ser du några musar? Ser du? Åh jävlar! Va? Såg du fladdermössen? Du såg dem, eller? Jag vill bara få er reaktion. Wow! Det var där var det fladdermöss. Det är en potta där. Ja, en potta. Jag har inte förut sagt det här. Såg du det? Det var ju... Ja. Nej men vänta. De har traktat till ljus, jag var. Okej, nej, det var inte mycket att se här. Ni är så rädda. Nej, jag är inte rädd. Jag gillar bara inte möss som flyger. Jag gör inte det. Den här videon är i samarbete med NordVPN och vi befinner oss i en tunnel just nu och ingen kan ju se oss utifrån. Och det är lite så NordVPN funkar, fast på internet. Precis. NordVPN skyddar, möjliggör och avcensurerar internet när du använder tjänsten och de strävar efter att göra internet till en bättre, tryggare och friare plats än det är idag. Då krävs det bara ett enda knapptryck för att komma igång och bli säkrare på internet. Du kan förflytta dig världen över för att ta del av dina favoritserier på streamingplattformar vart du än är. Till exempel se på SVT Plays dokumentärer när du är på Bahamas. Eller ta del av ett helt annat utbud av filmer på Netflix. NordVPN är inte bara ett VPN, det är också ett threat protection som skyddar mot skadlig programvara, spårare och riktade annonser. Exempelvis så skyddar NordVPNs Threat Protection dig om dina inloggningsuppgifter hade läckt ut på internet. Men inte bara det, utan NordVPN skyddar även mot nätfiske. Redan i ett tidigt skede skyddar er mot läskiga länkar. Ja, identifiera farliga länkar. Ja, precis. Så hittar de och noskar på tok och i threat protection där. Ja, men exakt. Ja. Alltså, som en hjälpande hand. Ja, som en hjälpande hand mot läskiga hackers. Och vi har såklart ett väldigt bra erbjudande till er. Ni som signar upp er på en 2-årsplan får 4 hela månader gratis när ni signar upp er med länken i beskrivningen. Och det är också helt riskfritt med Nords 30 dagars garanti så man får pengarna tillbaka om man inte är nöjd. Så att via länken då helt enkelt i beskrivningen så finns det den möjligheten helt enkelt. Tack så mycket till NordVPN. Stort tack! Tusen tack! Puss! Det här är no sound effect, det är bara natural. Det är bara en brunn. Det känns som att man börjar komma in i stämning. Äventyr. Det är en helt annan känsla nu än vad det var när vi var på stranden för timmar sedan. Fick lite puls ändå. Fladderfisk! Det var fladderfisk! Vad var rädd jag blev, jag tändes också samtidigt. Ja, det var Jeepers Creepers. Vad har hänt med er? Ja, det var länge sedan vi gjorde det här känner jag. Fan, jag har hjärtat upp i halsen. Vi måste väl gå in här också då? Nej. Nej. Här ja. Hallå där! Vad är vi här? Ja. Apartments Paradise. Det här stället har jag goda förhoppningar på. Hello, welcome guys. Thank you. This is my paradise. I don't know. Maybe not yours. But This is my paradise. Men nu har de försökt dölja när de har sprayat på sig. Men titta. Det luktar som åt helvete så mycket listerin här alltså. Very nice. Do you have like a grill spot? what? Barbecue spot? Barbecue? Yeah. Oh, you have barbecue? Yeah. Oh, very nice. Is it Now? Yeah, we have some sausages to barbecue. Yes. Come on. All right. Det var den sjukaste interaction jag sett. Jag förstår inte att de bondade typ över barbecue. Fattar inte, nu får de på här i bakgården. Man har en jäkla grill här. Oh, yes. Nice.
Yes. Yes. Oh, här kommer nu börjar det droppa här nere i grillen. Är ni hungriga då, grabbar? Absolut. Ja! Do you know there's a airbase? Is it close? Yeah. Have you been there at the airbase? Yeah. Yeah. So many times I have a original map. I show you. original map? Yeah. Okay. Airbase. Can we see it? Yeah. Yeah. Of course. Let's go. Vadå, hon har alltså någon jag vet inte vad det innebär riktigt. Yeah. I do it. Not you. Okay. It's old. Very old. So this is inside the... Yeah. Ah. This is first map. Yeah. We here. Okay, we're very close, yeah. Yeah. 3 kilometers, a left and little right. It's a tunnels. Okej. Här har vi alla detaljer. Det här är skitbra ju att vi fick tillgång till det här. Det ser jävligt stort ut, eller? Ja, verkligen. Det är allt det här vi har att utforska. This is Bosnia side. Bosnia and Bosnia. But this side is It's not possible. What happens if we cross? Not possible here border. Okay. Have a camera, everything. Okay, they see everything. See you how much clock in your watch. Okay. So they have every details on you. But No, you can't go. Not go. Please, don't go. Because it's a danger. Why is it danger? Danger. You see map. Sometimes people say I have a map, but you lose it. you get lost. Lost. You get lost If in the it's tunnel. like a labyrinth. Yeah. Like a labyrinth. Det är som Please katakomberna. Ja, det är lite som katakomberna. Och det vet vi hur det känns när man är fast i en katakomb. This is also. I go 2 times, Yeah. but have a man Okay. who knows everything. All right. Like a guide. Maybe you call me. I call man and. Yeah, he come and say Ja, us. nej, men det kan- Vi får ju försöka hitta någon som kan vägleda oss. Får snacka om om det är möjligt med hennes Ja. Bra skit. Bra korvar. Knapert. smakar ju grillkorv. Ja. Ja, vad varmt. Hur känner ni inför morgonen? Jag tror inte vi kan gå in dit Vi kan ensamma. inte vandra in där. Det är som utan- katakomberna liksom. Ja. Vi måste ha ett snöre med oss i sådana fall. Eller guide. Eller guide, ja. Ja, snöre eller guide. Så vi får se om han är tillgänglig. Wow. Nej, nu... Jag blev jag såg 2 ögon. Det var en björn. Björn! Jag tror en björn! Jag såg 2 ögon kolla på mig. Vi ska upp och dansa med vargarna nu, Pontus. Nej. Jo. Okej, gubbar. Ja man. Då ska vi sticka och möta vår nyblivna polare Wrodze. Roger. Wrodze. Ja, jag tror det. Som han han vår guide? uttalar. Ja. Nej, men han bor precis här i närheten också. Hallå! William. Pontus. William. We can meet at a certain place. You can just follow me with a car. Yeah. Željava, as the place is named, it's called after the small village that we just passed by. Yeah. That is the village of Željava. Var är vi nu någonstans då? Nu börjar vi närma oss eller? Ja, jag tror vi bara kör rakt in mot flygbasen nu. Frågan är om vi kommer köra rakt in med bilarna. Oj, här har vi ju lite gamla... Det här var ju något slags, alltså det hör ju till flygområdet. Antingen liksom baracker där de bodde. Ja, det här är ju skotthål ju. Ja, det är det. This place was completely mine suspicious, overgrown by the nature, and it had much more enigma in the last 10 years. When I firstly started the tour, it was really a trouble to deal with the border patrols, with the police. The area became much more open to the public. We can see all kinds of examples of how Yugoslavia had a very interesting position in the international relations when it comes to bipolarized world with Soviet Union and Eastern Bloc,
and also with the Western Bloc. The first example of that kind would be this aircraft, which is the American production of the aircraft, Douglas C-47, the aircraft that was donated from the United States to the Yugoslavian government. And then the underground facility is specifically designed for MiG-21 aircraft, which is a Soviet production of the aircraft. So, Gammalt plan. Jag hade aldrig kunnat landa det här planet för mig. Ja, jag tror det. Bank angle. Det är lite dåligt med utrustning här. Flaps down. Vi är aviation-killar efter det. Men nu får man ju lite försmak på gammal... Ja, det där ljudet. Gammal metall. Ja, nu, det här måste ju vara flygbanan det, som vi åker på nu. Ja, det här borde... Ja, exakt. Det är nog en runway. Men det här ser ut som... DC. Ja, ja, det gör det verkligen. Jag bränner på här nu. Nu kommer vi upp. Ja. 80. Jävla sjuk grej det här är ändå. Att åka här på en gammal runway. Alltså om man ska tro på den här tjejen vi träffade igår, då har de ju koll på oss nu. De har ju till en stor jävla kamera. Men det här är ju gränsen till Bosnien. Ja, vi kan sätta en fot i Bosnien. Gör det. Alltså det är väl kanske lite olagligt tekniskt sett. Korsar gränsen nu med att ta ett steg över. Ja, det är det. Nej. Vi har en criminal. Fuck. Det är ändå ett väldigt tydlig gräns. Ja. Alltså. Ja, man ser där i skogen. Man såg att... Det är häftigt landskap här. Det måste man ändå säga. Det känns också ta ett steg över. Nej. Pontus, du måste göra det. Jävlar, det tog 2 steg över. 2 steg. Man. Det gör det inte. Nej, inte när de har en sån här jättestor kamera. Alltså. Där är ju är inte det där en kamera. Jo, det är det ju. Jo, det är Det är ju den superkameran de snackar om. Nu måste vi tagga härifrån. Nu kommer snuten här på moppe. Ja, det är det. Ja, de har sett ert övertramp kanske. Är det dra snabbt eller? Ja, vi sticker. Okej, då har vi varit i Bosnien då lite snabbt. Nu drar vi. Ni har inte varit där, det var jag Pontus. Grabbar, där är ju grottan ser det ut som. Ser du? Ja, ser du rakt in i mellan träden där. Man landade förmodligen bara här precis och så åkte man rakt in i berget där. Det är ett hål där. Ja. Ja, där är ju flygplan. Ja, okej. Ja, där, det ser man ju. Det är format som ett... format som ett... Det är bara planen som får plats då. Det är det här hål i väggen. Det är som det. Ja, exakt. Jag byter former efter... Ja, efter planen. På 1950-talet under kalla kriget beordrade Tito den jugoslaviska militären att bygga den största underjordiska flygbasen i Europa. Den byggdes som en strategiskt viktig del av Jugoslaviens försvar om ett kärnvapenskrig skulle utbryta i världen. Det tog 20 år att bygga flygbasen och kostade en uppskattningsvis $6 miljarder, vilket gjorde det till en av de dyraste militära anläggningarna på sin tid. Här kan vi se en av deras största försvar. Det var ju brännässlor hade de på sidan av landningsbanan för att ifall planen skulle komma och åka åt fel håll eller svänga höger eller vänster, då hade de landat i brännässlor. Och då är det omöjligt att se. Då är det omöjligt, alltså det gör ont för planet delvis. Ja, precis. Och piloten kan aldrig hoppa ur heller. Natural defense kallas det. The public didn't know, or especially the enemies, what is the full potential of the facility inside. Yeah, and that's what we are about to explore now. Ah, nice. Spännande alltså. Ja. Man känner att det kommer en vindpust bara med alltså, doft. Alltså exakt den här doften som är en jordkällare liksom. Alltså gammalt mög och kallt också. Ja, jävlar vad kallt. De har ju verkligen anpassat formen för att flygplan ska kunna åka in. Så de liksom vill inte ha det så lite som möjligt. Ja. What we have here, guys, is the entrance number 2. And each of the entrances have been built with several barriers or filters to destroy the blast and the impact going further into the mountain. These membranes would slow it down. Nuclear warhead or any kind of rocket missile attack would occur there. Alltså det är stora utrymmen alltså. Det är foggy här inne också. Om man kollar på lampan här. Ja. Jag tror att det är vatten. Det är så jävla sjuk grej. Det får plats 58. 58 flygplan. Det var det den hade kapacitet för. Ja, det är mycket alltså. Det är så jävla många. Alltså 58 stridsflygplan alltså. Ja. This right here is the leftover of anti-nuclear doors. Oh jävlar.
Här ser vi att det fanns flera lager av den här typen av dörrar som är anti-nuclear doors som vägde 100 ton varje sån här dörr. Vi ser att den är helt uppsprängd nu och det är ju från när jugoslaviska armén, när de var tvungna att dra sig tillbaka från basen, då så förstörde de ju den själva för att kroaterna och bosnierna inte skulle kunna använda den. Kolla vad högt i tak det här eller? Ja. Det är lite andra lampor. Det är mycket folk här. Det är också lite läskigt. In front of us there is where the aircraft used to be maintained, and this is the direction that we are heading towards the most interesting facilities. Det är bråte överallt. Varenda öppning är ju... Som de sa, de gick ut och la ut massa sprängdeg liksom. Här inne typ 50 meter rakt in i det här hålet så var det en hiss som gick upp i berget liksom, och det var där själva Flight Control Center var. This is the elevator shaft. Yeah. Wow, det är asnabbt. The elevator itself, it's stuck. still here, Yeah. but it's pushed, it's stuck inside of the gallery. Man har inte kunnat komma upp till det. Det känns jävligt spännande. Tänk om vi skulle vara de som lyckades ta oss upp. Så vi skulle gå och kolla? Nej, men han sa det att så här, alltså det området runt kontrollcentret liksom, från utsidan då, att det är fortfarande ett minfält. Ja, finns det miner och skit. Men det är coolt att tänka liksom, att 50 meter upp i berget där i det här gamla kontrollcentret, så all gammal utrustning finns ju garanterat kvar där. Det står ju bara intakt. Han sa att ingen har ju varit där sedan kriget liksom. Börjar man ju redan känna att vi har tagit hjälp med svängar här alltså. Något jag kom på. Allt det här är ju bara dirty as fuck, eller hur? Ja. Så här såg det ut under. Men jag tänkte ju att bara det skulle vara så här, men nej, det var ju fint antagligen. Eller hur? Jo, det är 100%. Also, this is the kitchen. This is the main kitchen. This area right here. This is where soldiers ate. Ja, jävlar. Ja, det är nog fan kontentet. Authentic loafers. Yes, this is authentic, as well as you will see later on, like a soldier's boot as well. Was this the military style or just the kitchen style Probably boots? the kitchen style. Yeah. Jag tror någon har kissat på den där skon. Varför tror du det? För att den kändes soggy. Nu luktar det lite kiss. Nej. Soggy. Ja, det kändes väldigt blött och väldigt nyblött. Här hänger ju stelklossar i taket. Här har vi lagt mycket explosives kan jag säga. This would be the headquarters for the general's office. Here in the middle, you can imagine the main communication center. This is where all the information were gathered, and neither of the process couldn't pass the general's area right here in the center. Man märker att de la extra mycket sprängmedel här. För att det ser ännu mer förstört ut här. Antagligen för att det här var liksom en... Ja, exakt. Någonting som man kan se här också. Alltså, jag vet inte om ni har lagt märke till det, men det är ju att här är det ju typ ingen graffiti på väggarna. Jag undrar varför det är så. Det är kolla inte vad jag går. Kolla vad jag går. Ja, här är det också. Det är för att det är djupt in liksom. And this is where the soldiers could have the opportunity to sleep in longer, like days or weeks exercises or simulations of the combat. Yeah, so it's a bunk beds and those Yeah. kind of... Yeah. Ser ut som en tidsmaskin. Ja, faktiskt. Det är som man kan färdas tillbaka i tiden med. Det känns som att man kan hitta någonting som de inte har hittat här. Ja, det är eller hur? Det är det jag vill hitta någonting. En handske till exempel. Det hittade jag. Det hittade du. Jag hittade den här handsken. Ja, men det är mycket mer intakt här ju. Alltså det finns ju ändå fortfarande grejer som har klarat sig från explosionen. Mm. En gammal kavaj här. Kolla om vi hittar någon lapp i den. Eller alltså så här om det, vad heter det? Om det är någon märke. Ja, exakt. Logimang. Det verkar som att allt har flugit av invändes. Förutom den här lilla ramsan. Det är ju gammal film här. Ja, visst fan är det. Ja. Gud vad intressant. Det är analog, det är ju så de tog satellitbilder. Var de så här stora? Ja, det där är IMAX-storlek. Ja, det är sjukt ju. Ja, det är helt sjukt. Som 2 IMAX. Det var Ariel... Jävlar, en Volvo 740. Fan vad fett. Det är skitcoolt. Det var drömbilen. Man jobbade här nere och bara fan
om ett halvår. Då blir det kombi alltså. Yeah. And this one was medical center, so the chamber is empty, except at the very end of the hall you have one remain bed, and also we can see a very big colony of bats. Wow. Yesterday we encountered a bat in another house. Vad har du sagt det här? Nej grabbar, om de där börjar... Om de börjar flyga. Då är vi So De är ganska gulliga. De är ganska gulliga. Ja, verkligen. Det är ingen gren eller något. Det är roliga när de skakar lite. Kolla, det är 2 stycken. Nej, 3 skakare. Här är någon säng precis under ju. Skulle du våga sova i den där sängen en nattkvällen? Rakt under. Det här. Nu tar vi en liten paus från tunnlarna och beger oss djupt in i den kroatiska skogen för att besöka en villa. Men inte vilken villa som helst. Den tillhörde nämligen forna Jugoslaviens främsta president och diktator, Josip Broz Tito. Jävlar vad stort det är. Fan, det ser ut som ett spökhus. Ja. Shit. Tänk att ha det här som sommarhus. Det är så ondskefullt ut. Ja, verkligen. Men man kan ju se framför sig att det finns säkert sköna bilder från när det väl var igång. Ja. Kolla vilken jävla ingång det är här. Sådana här entréer ser man ju bara i sjuka filmer. Så här bygger inte en snäll person sitt sommarhus. Det här är ju en ondskefull galning, alltså arkitektur. Tito var en viktig ledare i motståndsrörelsen mot Nazitysklands ockupation under andra världskriget. Så pass att Hitler skickade sina främsta SS-soldater i ett försök att lönnmörda Tito. Men istället med Titos ledarskap växte motståndsrörelsens kraft som hade en viktig roll i kriget och frigörelsen av Jugoslavien. Här är rasuppehållarna. Ja, jag vet att det är... Jävlar vad högt det är. Det jag fick höra var ju att det fanns ju bowlingbanor och grejer. Bowlingbanor? Ja, alltså massa sådana typer av rum. Ja, men det är ju exakt som Hitler. Han hade ju också ett sommarhus högst upp på ett berg. Ja, men det var ju mindre än det här till och med. Men det är väl också, det är väl också någonting med kanske att man vill ha det så liksom bort från... Ja, man har ju en hotbild mot det. Ja, exakt. In i skogen, det är ju ett bra supervillan-ställe. Han förenade olika sydslaviska folk i Jugoslavien och styrde Jugoslavien med en järnhand och stod för en icke-anknytning under kalla kriget. Stalin beordrade över tiden 22 lönnmördare till Jugoslavien för att försöka göra sig av med Tito. Men alla mordförsök misslyckades och till slut fick Tito nog och kontaktade Stalin med det berömda citatet. Stalin, stop sending people to kill me. We already captured 5 of them, one of them with a bomb, another with a rifle. If you don't stop sending killers, I will send one to Moscow and I won't have to send a second. Stalin lyckades aldrig göra sig av med Tito och har beskrivits som den enda ledaren som Stalin har varit rädd för. Det finns också historiker som menar på att det finns en möjlighet att Stalin inte dog av en stroke utan istället av förgiftning av potassiumcyanid som mest troligt beordrats av Tito som hämnd efter alla mordförsök. Tito dog istället långt senare, 88 år gammal, av hjärtstillestånd 1980 och det blev en avgörande vändpunkt i Jugoslaviens historia. Regeringens förmåga att ena Jugoslavien försämrades efter Titos död och i takt med ekonomiska svårigheter med hög inflation, arbetslöshet samt etniska konflikter utbröt kriget. Jävlar, 100 ton dörr. 100 ton dörr. Låt mig säga det igen. Jag kan inte stressa det nog. 100 ton dörr. 100 ton dörr. Har du hört? Alltså det sjuka är att det finns ju 4 stycken ingångar till den här bunkern. 3 av dem är i Kroatien och en är i Bosnien. Det är olagligt att gå till den delen av bunkern. Han berättade till vår guide att han har gjort det en gång och då blev han tagen av polisen. Liksom. Så jag bara framför mig om vi hade dragit själva vad som hade kunnat hända då. Welcome to the power unit. What we have here is a huge diesel engine which was mainly used for ships back in the days. This part right here would be the generator. Det är en killgrej att
Gillar rostiga gamla grejer. Jag tror det alltså. Jag tror man fan måste vara det. Ja, måste vara det. Alltså från den här stora motorn så kommer det en massa rök och grejer och då omvandlar den här det till steam istället upp till ytan. För att de ville inte att det skulle vara alltså, rök som åkte upp. På grund av att då hade de ju avslöjade. Obehagligt med så här stor snurrande motor. Om något skulle gå snett då har det förödande konsekvenser. Finns det inte något som heter typ megalofobi? Att man är rädd för helt stora grejer. Ja, stora objekt. Det här är ju det här är en stor motor. Man har aldrig sett en stor motor. Det är läskigt undan. Wow. So this right here used to be an administration center of the airbase. And when the explosion destroyed the whole infrastructure here, the debris fell on the paperwork and is still unharmed by the plane, which is very interesting for us to explore in this area particularly. Where instructional books for the equipment, aircraft, evidences. Intakt det här ju. Yeah, evidences of the flights, all sorts of stuff. Okay. And so here you have plenty of different evidences and paperwork that simply was left here. They didn't consider it valuable to collect, or they thought that it's gonna be destroyed completely and burned. Ja. Ja, man gräver tillräckligt djupt kan man säkert hitta någon skön gammal anekdot. Exakt, en skön dassbok. This is our location here, and this is the area which the airbase monitored, so the whole Adriatic and Italy. Rymdkapplöpningen mellan USA och Sovjetunionen präglade slutet av 50-talet till mitten av 70-talet. Men det beskrivs av inofficiella källor att det fanns en tredje spelare i rymdkapplöpningen, Jugoslavien. Ryktet är baserat på att den slovenska rymdteoretikern Herman Potocnik forskning inspirerade och blev startskottet för stormakternas rymdprogram. Forskningsmaterial som konfiskerades av president Titos underrättelsetjänst la grunden till Jugoslaviens rymdprogram. Och många menar att det var därför Tito lät bygga Objekat 505 som en hemlig underjordisk rymdbas. Forskningen såldes senare till USA. Men när det visade sig att forskningen inte gav det resultatet som USA var ute efter, första månlandningen, så blev CIA rasande. Och det finns teorier om att CIA låg bakom den blodiga upplösningen av Jugoslavien som en hämndaktion. Det spekuleras också därför om vad det var som egentligen pågick inne i Objekat 505. Spekulationer om ett hemligt rymdprogram till studerandet av levande aliens, tidsresor med portaler och resor till andra dimensioner. Ja, och kallas därför Europas Area 51. Det luktar ju... Vad är det som luktar? Det luktar ju... aceton typ. If you smell oil, it's because you'll see. Wow. Har du massa vatten och olja? Ja, de här använder för att tanka på planen. Det här är extremt tilltalande. Verkligen. Extremt tilltalande. Ja. Är det megalofobiskt? Det luktar ju gammal etanol. Kerosin. Ropa och sen så kollar vi hur långt det tar. Länge. Det är det sjukaste jag hört. Ja, jävlar. De betalar flera miljarder dollar för att bygga hela den här grejen. Alltså den kom ju aldrig egentligen riktigt till användning heller. Alltså innan de bara skulle spränga den och dra den. Jävlar. Man fick inte igen sina pengar. Fattar vad man hade kunnat göra mycket andra bra grejer med pengar. Det här är svincoolt. Det är jävligt coolt att se när naturen tar över. Alltså så här. Ja, så är det gubbs. Ja, det var flygbas under jord.
Ännu ett äventyr. Det var väldigt mäktigt. Nu är man ju helt fylld med känslor. Ja, det var jävligt coolt alltså. Det finns ju såklart mycket som vi har upplevt som vi inte har kunnat få på film. Och vill ni höra mer om det, då kan ni göra det i vår podcast. Alla goda ting är 3 heter vi. Och där kommer vi sitta och snacka. Pontus kommer med också. Vi kör ju ett specialavsnitt där vi pratar om videon och allt vi upplevt. Och det ligger uppe nu, så att gå in och lyssna. Tack så mycket för att ni har kollat. Vi älskar er. Puss och kram!